Kävlings kommun. Sparbanken Västra Mälardalen. Sjödofs bygg- och entreprenad. McDonalds i Köping och Arboga. Varmt välkomna till Sparbanken Arena och det heta derbyt mellan IFK Arboga och Köping Hockey. Det är trångt här i hallen, stämningen är redan på topp ett par minuter innan nedsläpp. Och vid min sida har expertkommentator Andreas Trygg. Varmt välkommen. Tack så mycket. Andreas, nu drar introt igång här. Du känner att derbyt är på gång att börja. Vad är det vi kommer få se här ute idag? Jag tror vi kommer få se två stycken helt taggade lag. Det är ingen snack om den saken. Det här är två lag som verkligen vill vinna den här matchen. Och det är lite kamp, storebror, lillebror i KAK-regionen. Och ja, vi kommer att få se otroligt laddade lag. Ja, och vilken prestigematch också. Uppemot 1000 pers väntas följa den här matchen från läktaren. Vad betyder en sån här match för båda lagen? Det betyder ju förstås jättemycket. Många av de här spelarna spelar ju normalt för publik runt 250-300. Både Köping och Arboga har ju ungefär det i snitt. Så det är ju helt fantastiskt för spelarna att få spela en sån här match. Det kommer de ju inte att glömma i första taget. Vi ska ta en snabb titt här på tabellen. Där vi har IFK Arboga på andra plats i division 2. Västra B. Arboga har 26 poäng och precis tappat serieledningen till Grums. Köping återfinns på femte plats. Man jagar en topp 3-placering. 16 poäng är inspelade. Så att det är två lag som är med och slåss i tabellens toppskikt om toppplaceringarna. Ja, ska du få ge någon personlig touch på det så tror jag att det här, hela den här serien, den som kommer ta första platsen och gå direkt i kvalserien till division 1, den kommer stå mellan Arboga och Grums. Sen får Köping och jobba för att få den tredje platsen som tvåan och trean går ju till kval. En playoff-serie för att nå kvalserien till division 1. Och jag tror där kommer Köping försöka ta den tredje platsen. Arboga kommer nog tappas med Grums in i det sista för att ta första platsen. Ja, och dagens match här då. Vi har IFK Arboga i sitt blåa hemmaställ. Bortalaget Köping Hockey spelar i vitt. Och vi tar laguppställningarna där hemmalaget kommer ställa upp med Viktor Gunnarsson i mål. Reservmålvakt Daniel Lindén. Den fruktade första femman består av Martin Lind och Jens Pettersson på backplats. Framåt Linus Ageborg, kanadensaren Corey Baker och poängkungen Fredrik Årsten. Andra linan, Erik Öling, Linus Haglind, André Leclerc, Robin Mendelsson och Viktor Sten. I tredje linan ställer IFK upp med Oscar Martinsson, Hampus Gustafsson, Patrik Thoresson, Tim Nygren och August Tyrberggren. Och fjärde kedjan, Kalle Haglind, Emil Norstedt, Mårten Jakobsson, Mattias Nilsson och Freddy Jonsson. Andreas, snabbt, vad kan man säga om det här Arboga-laget? Otroligt bra första kedja. Den är absoluta toppklass i hela division 2 i Sverige, det kan jag lova. Den skulle inte göra bort sig i division 1. Det var väl det Arboga föll på förra året när de ramlade ur division 1. Det var första femman som producerade. De andra två var inte riktigt den klassen. Och bortalaget Köping matchar Erik Andersson i mål, reservmålvakt Robert Kinnisjärvi. Första femman, Emil Forsberg, Simon Johansson, Tim Svensson, Jonathan Thunberg och Jerker Permats. Andra linan, Rasmus Kesti, Anton Nilsson, Jimmy Börjel, Anders Inhage, Karl Prytz. Vi ser IFK Arbogas första lina göra entré på isen här, men vi fortsätter med Köping. Tredje femman, Robin Ström Larsson, Johan Larsson, Viktor Gustafsson, Anton Ekström och Johan Pettersson. Och fjärde kedjan, Adam Larsson, Alexander Hedlund och Lukas Heivert. Börjar dra ihop sig här för nedsläpp, Andreas. Ja, det är de två första femmorna som ställer upp här för att nedsläpp då. Och det här har ju båda lagen
försöker ju verkligen att få hål på varandra direkt. Och för Köping som spelar 10 matcher hittills i serien hamnar ju underläge med 0-1 i 9 av dem. Så för dem är det superviktigt att inte Arboga får göra första målet. Arboga kommer naturligtvis strömma på för att göra det. Yes, lyset är igång i hallen. Snart kommer musiken att tystna, pucken släppas ner och matchen drar igång. Det är nog fel vid, med målburen säger jag här nu nere vid Arbogas. Det är de två linjedomarna Johan Engvall och Martin Kalin, båda från Västerås, försöker fixa. Nu tror jag det var fixat. Huvuddomare är Kent Westergren från Hallstahammar. Mycket rutinerad här som säkert kommer hålla ordning på den här matchen. Då är det dags för nedsläpp här i Västmanlands Television. Björn Blomgren, kommentator. Andreas Trygg, expertkommentator. Arboga Hockey med pucken. Och det är Martin Lind som sätter ner en långt direkt. Simon Johansson fångar upp. Får en tuff tackling i ryggen. Märks direkt att det är derby när Fredrik Orsten kliver fram. Johansson försöker få iväg pucken men Orsten fångar upp första skottet. Men Andersson är säkerheten själv och fångar in den där i plocken. Ja, som jag nämnde tidigare i inledningen, Arboga första femma är ju grym och poängkungen där är ju Fredrik Orsten. På 10 matcher så har han alltså gjort 14 mål och 16 assist. Det är alltså ett snitt med 3 poäng i varje match. Det är helt fantastiskt facit av nummer 23 Fredrik Orsten. Då. Håll ett extra öga på honom, ni som gillar lirare och playmakers. Kamp ner i sargen. Köping Hockey får loss pucken. Jerke Permat sätter fart. Släpper ut den mot Emil Forsberg och Köping får ner den i zon. Arboga klarar, men Köping kan samla upp. Rasmus Kesti med pucken. Köping slarvar lite där i mittzonen. Men Viktor Gunnarsson tappar pucken till en Köpingspelare. Men Arboga kan samla upp igen på pucken byggt i ägare många gånger. Snabbt här i inledningen. Köping igen på kontringsläge. Det där gör ju Anders Inghage mycket bra. Skottet över. Anders Inghage har ju inte riktigt kommit igång i år som han har gjort tidigare 2 säsonger. Kom ju från Leksand till Köping för 2 säsonger sedan. Men hans bror har ju varit skadad här och jag tror de saknar varandra. Arboga får inte heller fast pucken direkt, men de vinner den i andra läget. Släpper in. Mot mitten, Erik Andersson klarar. Vi ser att det smäller ett par gånger direkt. Ja, pucken går ut och börjar ganska intensivt, Andreas. Vad kan man säga efter 2 minuter exakt spelade? Ja, det märks att det är, vad heter det, heta derbykänsla. Och jag la märke till en detalj nu också. Det var att när Köping skulle byta här nu så väntade man in och såg vad Arboga satte in för formation på isen innan man satte in sina spelare. Så jag tror man försöker matcha varandra. Och man har nog en gameplan så att säga för att stoppa Arbogas första lina. Arbogas fjärde lina på isen och då har Köping detsamma inne. Icing där när Martin Lind slår pucken alldeles fel. Och vid en icing då så får ju inte det felande laget byta utan då måste man ställa upp med samma formation. Nu satte Köping in sin första femma här. Jonathan Thunberg vinner den tekningen, men Köping får inte fast pucken. Martin Lind sätter fart. Med sig Mårten Jakobsson. Köping samlar upp och där är en tuff tackling i ryggen från just Jakobsson på Emil Forsberg. Jakobsson spelade ju i Köping förra säsongen och har väl lite blandade känslor för Köping kanske och gillar väl gärna att trycka till sina gamla lagkompisar. Freddy Jonsson sätter fart. Men Köping kan samla upp. Det har inte blivit något direkt uppstyrt anfallsspel från något lag än så länge. Det
Lagen har svårt att få fast pucken i anfallszon. Lite derbynerver här i inledningen kanske. Jonte Thunberg lägger ner pucken. Köping jobbar för att få fast den. Får man också Carl Prytz, men bra försvar av IFK Arboga. Här kommer Årsten. Vad kan han göra? Stoppas upp, men vi har en avvaktande utvisning på Köping. Första i matchen. Och den kommer här, och det kommer att vara nummer 27, Johan Larsson, som får åka och sätta sig. Och det är alltså 2 minuter för slashing där. Alltså slag med klubban. Man slår väl till och med honom på klubban, tror jag. Och då är det IFKs första powerplay-matchen. Just powerplay-spelet är något av lagets starka sida. Nu sätter man inte in sin första powerplay-formation här med Årsten och kompan, utan det är formation nummer 2 med kanadensaren Leclerc, han med skägget, som pekar. Och vi har pratat mycket om Arbogas första femma, men deras andra femma är inte dålig den heller. Vi får inte glömma det. Och just nummer 7 då, André Leclerc, som är tillbaks efter 3 matchers avstängning. Och det är han som sätter fart här, trampar igenom Köpingsförsvaret. Men blev en dragning för mycket, och Emil Forsberg kan rensa iväg den pucken. Köping, eller Arboga, är ju bäst i hela serien på powerplay. Gör mål i 36% av dem, så Arboga har fruktat powerplay också. Och före matchen var Köpings tränarduo Peter Plysch Andersson och Mikael Gunnarsson inne på att en av nycklarna till att ta poäng var att hålla sig från utvisningsbåset. Börjar inte helt enligt planerna, med andra ord. Köping är det laget i serien som har dragit på sig minst utvisningar. Och Arboga är det laget som har dragit på sig mest utvisningar. Så det var inte... Köping brukar inte sitta utvisningsbåset. Arboga klarar inte av att hålla kvar pucken i zon. Nytt försök här när Årsten tar fart. Stoppas upp på blå linjen. Och Rasmus Kesti kan samla upp den pucken. Emil Forsberg håller i bakom eget mål. Lägger ner den så långt det bara går, så Viktor Gunnarsson får samla upp den där. Det är 33 sekunder kvar av IFKs powerplay här. Leclerc in igen. Riskabel dribbling där, men han håller i pucken när han tar fart som sista gubbe. Trampar in i anfallszonen, kan gå på skott, håller i, passar. IFK samlar upp igen. Viktor Sten. Har han något alternativ att passa? Lägger ner den bakom mål, men blev en mindre lyckad inspel där från nummer 16, Patrik Thoresson. Köping, fulltaligt. Ja, det här är långt ifrån det vassa powerplay-spel IFK brukar visa upp. Men vi får berömma Köpings boxplay som håller tätt. Än så länge i alla fall. Leclerc trampar igenom hela vägen. Lägger den mellan benen på Erik Andersson, men han håller kvar den där mellan benskydden. Matchens bästa möjlighet efter 5 minuter och 51 sekunder. André Leclerc. Det märks ju tydligt också att det är 2 taggade lag. Om man tittar på båsen, så alla spelare står upp i båda båsen. Det är ett tecken på att det här är, alla vill se vad som händer och alla vill vara delaktiga. Köping är nu 5 man på isen, fulltaligt, och man kan sätta fart här. Jimmy Börjel håller i, trampar runt målet. Släpper den till Inghage, så släpper den till Arboga. Och där kommer Årsten i mitten. Årsten, vad kan han göra bakom mål? Sätter in den framför, det blir lite gröt där, men Jimmy Börjel i Köping får tag på pucken. Domaren släpper den där, ingen icing. Nu är det icing-läge däremot när IFK Arboga sätter pucken hela vägen ner bakom Köpings förlängda mållinje. Och tekning långt ner i IFK Arbogas zon. Arboga vinner den.
Köping håller kvar pucken. Kan de samla upp det här nu, Arboga, och vända på det? Ja då. Bra jobb av Arboga och avslutet från Tim Nygren. Lite tamt, men bra intentioner. Vi ser att Johan Larsson har lite synpunkter till en av assisterande domarna här. Något han inte är nöjd med. Men han får gå och sätta sig. Linjedomaren blåste att det var pucken var över sargen. Men han tyckte inte att det var det. Han tyckte att han hade stött sig i plexit. Men jag tror nog att domaren hade rätt där. Han stod väldigt bra till och såg det hela. Bra vändning där av Emil Forsberg som kan sätta upp en kontring för Köping här. Fått ett riktigt tag på pucken där. IFK håller kvar den i anfallszon via Jens Pettersson. Mattias Nilsson vinner fram den pucken. Skott kommer, men Andersson där med plockhandsken för andra gången. Lyckas inte riktigt få några bra skottlägen än så länge i IFK Arboga. Skotten kommer ur lite för snäva vinklar och blir som i det fallet plockpotatis. Nu är Köping istället. Jerker Permats med pucken. Lägger fram den här. Mot Tim Svensson som skjuter i ribban. Mycket bra kontring av Köping som håller kvar pucken här. Anton Nilsson. Ja, de har haft en riktigt bra målchansvar. André Leclerc tidigt och sen Tim Svensson i stolpen nu. Ingen icing där. Anton Nilsson får samla upp istället. Släpper den mot Thunberg. Arboga vinner kvar pucken, såg ut som för ett ögonblick, men Köping får ut den. Fart här istället, Jimmy Burger. Ner mot hörnet och där smäller det på rätt bra. Det tar stopp. IFK istället, oj! Kamp på mitten, schysst sådan, så spelet går vidare. Med 13 i Arboga, Erik Öling spelade ju Köping förra säsongen, har nog också en del. För detta kompisar som man vill trycka till lite grann. Ska göra det ont att möta honom. Stor och stark back. Börje släpper till Prytz som lägger ner den, men till Gunnarsson än en gång. Han har fått riktigt undan pucken. Måste ta hjälp av sina backar där. Så Köping kan hålla kvar den tills Leclerc får tag i pucken. Tillbaka ner mot Gunnarsson. IFK kan samla upp Erik Öling. Mendelsson släpper den här pucken fint. Oskar Martinsson trampar ner, skjuter därifrån. Och Erik Andersson får anstränga sig och gör en flaxar till och tar den där pucken med klubbhandsken. Köping istället, Forsberg. Skottet går mitt i magen på Gunnarsson som inte har några problem, men det hettar till. Spelarna trycker på varandra, är föga förvånade där. Emil Forsberg inblandad för Köping. André Leclerc för Arboga. Det är två som brukar gilla och puckla på sina motståndare framför mål. Markera att det är de som är där. Att man inte kommer åker in framför målvakten hur som helst. Toresson får så när med sig pucken där. Köping kan slå undan. Vi har en icing. Johan Pettersson i Köping är inte alls nöjd med det beslutet.
visar den assisterande domaren tydligt vad han tycker. Det börjar hetta till lite grann i alla fall i de här situationerna med domare och motspelare. Tuff tackling från Martin Lind. Viktor Gustafsson tappar klubban och får åka och byta. IFK istället. Corey Baker. Nyförvärvet från Kanada ursprungligen. Som har presterat en hel del på sin hittills korta sejour i Arboga. Spelar 4 matcher hittills och gjort 2 mål och 10 assist. Det är också ett poängsnitt. 3 poäng per match. Det är ungefär det. Ja, det var exakt det Fredrik Holsten hade. Just Corey Baker har ju värvat som en supporterspelare. Det vill säga att IFKs fans har varit med och finansierat värvningen. Och han har verkligen blivit en injektion i Arboga under hösten. En bra lekkamrat för Fredrik Årsten som så när fick pucken där. Köping istället. Forsberg gör det där bra. Får inte till skott. Det kommer här istället. Köping håller kvar pucken i anfallszon. Per Mats. Forsberg. Får inte in den framför mål. IFK kan ställa om Årsten en mot en nu. Och han har med sig Mattias Nilsson. Som kommer fri men skjuter utanför. Vilket läge Nilsson, där måste du träffa mål. Köping ställer om istället. Thunberg, ja han får ut den pucken med viss möda. IFK, läge att vända spelet, gör så också. Jakobsson jobbar fram pucken för IFK bakom kassen. Men Tim Svensson kan lägga ut en långt byte på Svensson där som kommer åka och byta. Ja, det var lite jobbigt där för Köpings första femman när de fick en kontring på sig. Men de räddade ut det bra. Rasmus Kesti får loss den pucken. Släpper ut den mot Prytz. Prytz vidare mot Börjel. Kan sätta fart men stoppar. Nej, han får fram den pucken. Friläge Anders Jinghage. Och nu är det Köpings tur att skjuta över. Precis lika illa som Mattias Nilsson. Det är svårt i sådana där lägen med... Ska nog Köping kunna rubba Arboga, då måste man nog sätta sådana där lägen som Jinghage fick där. De går inte att slarva med, utan de måste sitta mot Arboga. Samtidigt så är det lättare att sitta framför TV och tycka att det ska bli mål än att göra det i hög fart nere på isen med en motståndare hack i häl. Det är inga lätta avslut. Intensiteten av matchen har höjts en aning här. Köping jobbar fast pucken, Johan Pettersson. Arboga får loss den, Lind. Som har mycket istid så här av de 13 minuter som har spelats hittills. IFKs assisterande lagkapten som matchas hårt. Och han har en egen liten uppvisning på kanten. Han kliver in, skjuter på pucken, går förbi Erik Andersson och Lind firar framför klacken med att hålla upp klubbmärket. Glädjen går att ta miste på. IFK leder hemma med 1-0 mot Köping. 13-20 spelat, Martin Lind är målskytt. Ja, en puck som Erik Andersson då i Köpingsmålet inte riktigt har kontroll på. En studsar och en rullar in över benskyddena på honom. Det är... Köping var inte riktigt beredda på att den där dragningen skulle komma från Lind. Och skottet kommer lite oväntat från kanten. Och den tar sig in, den letar sig in förbi Erik Andersson. Får vi se vad Köping svarar på det här. Simon Bubblan Johansson med pucken. Kliver in i anfallszon och skjuter. Från kanten, han också precis som Lind. Thunberg samlar upp, spelar fram den och vilken passning! Han fintar skott, passningen kommer istället. Johansson följer sin åkning, följer med in framför mål. Och där står han och bara sprätter upp den i taket. Ja, vilket hockeymål! Och Jonathan Thunbergs passning, den gick inte av för Hacker.
Bubblan Johanssons avslut minst lika bra. 1-1. Vilket svar! 13.34 är spelat. Det tog 14 sekunder. Och vi har 1-1. Och det var ju nummer 55 då, Simon Bubblan Johansson, som gjorde 1-1 målet. Snabb replik här. Moderklubb IFK Arboga ska vi tillägga. Skön replik för Köping. Kall dusch för IFK. Och då är vi tillbaka där vi börjar med ett oavgjort resultat. IFK vinner pucken och sätter fart direkt. Leclerc samlar upp den i anfallszon. Spelar fram sin parhäst Mendelsson. Kanadensare han också. Mendelsson och Leclerc har spelat i samma lag i 5 års tid i borta i Kanada. Och gör det nu alltså i IFK Arboga. Två vassa anfallsvapen i IFKs andra femma. Köping som har fått en injektion tack vare målet, sätter fart genom Anton Nilsson. Han stoppas bryskt och då har vi IFKs första utvisning för matchen. Den kommer efter 14 minuter och 11 sekunder. Och då ska vi se vem den drabbar. Det var nummer 26 tror jag, Oskar Martinsson. Och det är tripping om jag inte såg helt fel. IFK-Arboga spelare nummer 26, Oskar Martinsson. Utvisas 2 minuter till tripping. 10-14-11. Köpings första powerplay då. Det är stora delar av första femman som är inne med Forsberg här. Målskytten Johansson här på backplats. Kommer nytt skott, nytt mål! Oj! Och det är han. Han sätter den på samma sätt igen. Upp i taket med ett rappt dragskott. Ja, det är så väl placerat. Och vi har 2-1 Köping. Simon Johansson har vänt matchen på egen hand. Och det är ett sånt jubel i Köpingsbåset. Och det går snabbt i hockey, brukar man säga. Köping har vänt underläge på mindre än en minut. Otroligt vass avslut där av Simon Johansson. Verkligen rätt upp i nättaket bakom Viktor Gunnarsson i Arbogamålet. Det var inte mycket att svara på för honom där. Det är snabba avslut från Johansson som ligger bakom de här två målen. Det finns inte mycket tid att reagera på för IFK-försvaret. Han bara sprätter upp den i nättaket. Vi ser om det blir fart på Arboga här istället. Skott kommer. Andersson parerar. Köping tvingas slå den pucken till icing. IFK får behålla trycket. Fyr Berggren får in pucken i anfallszon för IFK. Skottet utanför. Köping kan ställa om istället. Det gör man också. Vi har 5 minuter kvar här av den första perioden. Ledning 2-1 för Köping alltså. Tvåmålsskytten där, Simon Johansson släpper pucken. Här får han den igen. Freddy Jonsson jagar men fångar inte upp Johansson som kan vända spelet. Får ner den till IFKs backar som kan anfalla istället. Forsberg. Gustafsson samlar upp skottläget. Skott kommer. Räddning. Retur. Kommer det här då? De slänger sig och täcker Köping. Nytt skott. Gustafsson. Hedlund får ut den pucken. Men IFK har chansen att kontra snabbt medan Köping byter. Tuff tackling där från Johansson gör att Köping får tillbaka pucken. Forsberg. Ja, de får ut den. Hinner han upp den här av Tim Svensson? Det gör han. Kontringsläge in mot Thunberg. Får inte till skottet. Bra försvar där av IFK som stoppar upp Thunberg.
Köping vinner pucken på nytt i egen zon. Anton Nilsson. Spelar du Anton Nilsson spelade i Arboga halva förra säsongen. Fick utstå vissa burop från IFK-klacken där, men satte fart ändå. Börjel vinner den teckningen för Köping. Leclerc bryter. Släpper ut den på Mendelsson. Bra fart nu, en mot Rasmus Kesti. Han kliver in. Han kliver runt, han skjuter, men Andersson räddar. Jinghage. Gustafsson kan vända spelet, gör så också. Snyggt släpp där från IFK. Och nummer 20, Tim Nygren. Ja, spännande match här långt. Det känns som att det är två lag som verkligen vill vinna och stå upp för det här. Och det gör det till en riktig härlig derbyfest. Viktor Gustafsson lägger ner den pucken. Bror till den kände målvakten från Köping, Johan Gustafsson. Som spelar NHL med Minnesota. Är med i deras trupp. Minnesota Wild alltså. Stod ju i Luleå förra säsongen och vann ju elitserien då, men sen åkte de ju ut i kvartsfinal var det väl, men de vann elitserien som serie. Och i Luleå har vi ju Daniel Gunnarsson, även honom från Köping. Hans pappa Mikael är assisterande och manar på Köping Hockey i båset i detta nu. När Simon Bubblan Johansson vinner puck för Köping återigen. Får loss den till Jonathan Thunberg. Forsberg. Thunberg. Lind vinner upp, hinner upp den. Släpper den till Orsten. Orsten mot Ageborg. Tim Svensson trappar runt. Gör det där bra. Men Gunnarsson klarar. Arboga är otroligt heta runt sin målvakt. Köping får inte alls gå in på Viktor Gunnarsson. Då är de Arboga direkt där och försvarar sin målvakt. Precis som det ska vara. Och som du var inne på tidigare, Andreas. De båda första femmorna matchas mot varandra så mycket det bara går. Och det märks att det är en spänning mellan dem. De femmorna. Jo, det är ju... De det går det. En match mot varandra. Och man vet ju det, att Köping är fullt medveten om att Arbogas första femma, den är ju i stort sett intakt som division 1 förra säsongen. Så jag menar, den är ju riktigt bra. Så det, Köping måste ju, de måste ju ställa upp med det bästa de har mot den. Den har fyllts på med Corey Baker då bland annat. Och talangen Linus Ageborg, född 1996. Med nummer 25 på ryggen, har flyttats upp för ett par matcher sedan. Presterar bra i IFK. Och det är ju många egna produkter på isen i båda lagen. Det är det som är lite kul också. Det här är ju kanske, många av de här har ju aldrig spelat en sån här match. Det är ju unga killar i båda lagen. Så jag menar, det här är ju, den här, sån här match är otroligt häftig. Det sa ju domaren före matchen när vi pratade med honom, att det här är ju årets höjdpunkt för dem också, att få döma ett sånt här derby. Det är ju inte varje dag en division 2 domare får döma inför en 800 000 personer, det är ju helt fantastiskt. Och det blir ju något extra för publiken också med så många lokala killar i båda lagen. Precis, det är ju alltid någon mormor här och någon farmor och så vidare som går hit för att se dem och någon granne och sådär. Så det blir ju mycket folk tack vare det också. Och ett gott betyg åt lagens ungdomsverksamheter framförallt. Ja, visst. Som fostrat många
vassa hockeyspelare. Nu är huvuddomaren Kent Westergren fram och säger till Köpingsbåset att det verkar som han gjorde tagga ner lite. Jag tror de protesterade en hel del mot den här icing-pucken och har väl kanske haft kommentarer på de 3-4 senaste domsluten. Så nu var huvuddomaren fram och sa åt dem att nu räcker det. Vi har runt 20 sekunder kvar av den första perioden här. Jerker Permats, den sista chans för Köping kanske. Han trampar in, släpper inte Tim Svensson. Skottet går över. 10 sekunder kvar. Kan Köping vaska framåt här i anfallszon? Permats får inte riktigt loss den pucken. IFK kan freda sig. Och där sätter vi punkt för den första perioden. Vi summerar den med siffrorna Arboga 1, Köping 2. Martin Lind målskytt för IFK och en annan back, Simon Johansson, dubbel målskytt för Köping. Och Andreas, vad kan man säga om den här första perioden? Ja, det märks ju att det är två lag som verkligen är laddade och tända för det här. Och det är ju hårt spel, alltså man försöker ju smälla på varandra så gott det går. Och det är ju, ja, Köping har gjort en väldigt bra insats att kunna leda med 2-1 borta här mot Arboga. Och som jag sa tidigare så har Köping alltid släppt in det första målet. Och så blev det också i den här matchen. Men Köping har ju styrkan att kunna komma igen. Och vad kommer vi få se i andra perioden här? Vad kommer lagen lägga fokus på? Köping för att behålla ledningen, Arboga för att gå i kapp. Jag tror att Arboga inte alls nöjda med första perioden. De vill inte ligga under i en sån här match. De vill trumma på. Nu fick jag in skottstatistiken här också. Jag ser att Arboga har 14-8 i skott i första perioden. Och de vill ju naturligtvis ha mer utdelning på sina anfall. De är ju inte nöjda med att ligga under. Särskilt inte mot Köping här i Arboga. Tack för det, Andreas. Vi tar en kort paus, fyller på våra kaffekoppar och är alldeles strax tillbaka med den andra perioden ifrån Sparbanken Arena. Sitt kvar! Sändningen presenteras i samarbete med Köpings kommun. Sparbanken Västra Mälardalen. Sjödovs bygg- och entreprenad. McDonald's i Köping och Arboga.